Hallå kompis, det är Borsen här och idag har vi en speciell video på min kanal. Jag har faktiskt med mig en väldigt, väldigt bra spelare från Sverige och det är ingen mindre än Simon Nystedt, a.k.a. Simme. Hallå! Tjena! Tjena och idag har vi faktiskt en mycket, mycket fin pack-opening. Kan du berätta lite vad vi har i dagens video? Jo, vi har alltså ett månadspack då med 44 röda guldinform som jag, om jag inte minns fel. Exakt, det är alltså topp 100 monthly och kan vi kika på vilken position du kom på här? Nummer 14 är precis efter Lucasinho. Det räcker ju gott och väl för att få det här alltså otroligt, otroligt saftiga månadspacket. Med det alltså 44 informspelare från förra veckans Team of the Week. Och ja, jag ska faktiskt kolla här lite vilka vi kan packa. Så vi har Messi 96 bland andra, vi har Lewandowski 95, Hazard, Cavani, De Bruyne, Özil, Dybala 90-kort, Isco, Robben, Di Maria, Isco igen, vi har Banucci, vi har Oblak, Son, Ronaldo, Benteke, kolla på det här, Immobile, Sokratis, och det är ett helt, helt sjukt vilket gäng vi kan packa, och det är bara hälften. Har du några önskningar? Vem vill du helst packa i det här packet? Ja, Hazard skulle jag gärna vilja packa faktiskt, eftersom han spelar i Chelsea då, som jag supportar. Så det hade varit nice. Jag kan förstå att du verkligen vill packa Hazard. Jag hade sagt att Messi 96 inte heller är helt fyskam. Det är ju hans hero-kort. Jajamän, ja. Han är ju center office i mitt på det kortet också. Så det skulle vara riktigt nice att ha. Position change. Då kör vi. Vi har alltså packet här. Det fantastiska topp 100-packet. Är vi redo i frågan? Är vi redo? Jajamän. Det är helt sjukt alltså. Om du får en argentinsk cam, då blir det en garanterad skrikfest. Nu kör vi. Topp 100 för Champions Pack. Kom igen Simme. Vi vill se Messi, Messi, Messi. Våka, våka. Vi måste våka. Och vi har. Jag tror jag såg en flagg clinch. Det är en stor flagg i alla fall. Kan vara, jag tror det är. Är det Hazard? Det. Nej. Nej, jag trodde det var Hazard. Jag trodde också det var Hazard. Men det är alltså De Bruyne. Ändå helt okej. Helt okej faktiskt. Inte den sexigaste positionen hög i mitt med den pacen. Det är ändå helt okej. Det är helt okej. Okej, vi har också spelare som gömmer sig bakom Hazard. Vilka har vi? Vi har Isco bland andra. Isco, riktigt bra. Och sen har vi Sokratis. Riktigt beast. Teke, Leno, Balotelli. Ja, det är ändå helt okej. Du fick många högt ratade spelare. Du har även Ter Stegen helt okej. Keita Balde-Diao från Lazio. DeMarcus har vi Morata. Också riktigt nice. Eftersom jag har hans ikon. DeMarcus, ja du fick DeMarcus. Sparar du 40 000. Sen är det massa 81 kort som kanske kan vara bra för squadbuilding. För alla de här är ju alltså untradeable så man kan inte sälja dem. Men vi har ju också en till sida här. Kanske vi kan få. Ja, Hazard är ju körd, men i alla fall kanske Di Maria. Eller... Ja. Det är ju lite sån kanske. Ska vi se vilka mer vi har här. Och vi har Robben! Robben! På andra sidan! Vi har Robben. Vad sjukt, jag fick 90 rated på andra sidan. Coutinho också är riktigt bra. Riktigt nice. Och här är det 85 riktigt bra kort också från Manchester. Det där var en positiv överraskning. Ja, jag är riktigt nöjd alltså. Med både Robben, Isco och DeMarcus, och så har vi ju, vilka mer hade vi? Vi hade ju De Bruyne såklart. De Bruyne. Så ett godkänt pack, mer än godkänt. Verkligen, och om jag känner dig rätt så kommer du inte använda någon av de här spelarna. Nej, vi får se om jag gör någon rolig squad runt någon spelare, men nej. Du har ju, kan inte du visa bara, du har ett av de sjukaste lagen som jag någonsin har sett och... Frågan är, kan du få in någon av de här lirarna i ett sånt här dream team? Alltså Simmes lag som har fullkomligt krossat Weekend League på sistone. Ni ser själva här. Ja, det är ett riktigt sjukt lag. Vem är din favoritspelare härifrån? Jag hade nog sagt Messi faktiskt, eftersom han har varit bäst för mig. Och jag har kört Ronaldo mer än vad jag gjort med Messi. Men Messi har faktiskt presterat bättre tycker jag. Så kan vi kika på hans stats, Messi stats? Yes, så han har gjort 463 mål. Han har ju inte positiva stats med, alltså med mål. Men
det är ändå helt okej. För jag tror Ronaldo säger inte bättre, tror jag. Nej. Men det är nästan att de har jämnt där med mål per match. Ja. 5,4 miljoner, du fick verkligen pröjsa mycket alltså för din Ronaldo. Ja, det var då alla var som dyrast och jag var inte så smart då, tyvärr. Nej, men du har i alla fall massa coins och snart är det också Team of the Season och du ska göra lite pack-opening, tror jag, va? Jajamän, så jag tänkte bara köra öppna packs för alla coins jag har. Så hoppas på att få en blå eller flera. Och de som minns, de minns. Jag hade ju alltså en pack-opening i vintras med Team of the Year. 4,5 miljoner coins och jag fick inte ett skit. Så jag hoppas att du har lite bättre tur, för det var mitt livs största misstag att gå miste om nästan 5 miljoner coins. Men vi har alltså med oss Simme här och Simme har ju också en YouTube-kanal som han inte riktigt har lagt upp en video än på. Men det kommer komma videos på en kanal. Och det här är alltså Sveriges framtid, nutid, vanvill. Det är alltså en av världens absolut bästa spelare på FIFA. Och också från Borås faktiskt. Eller tillhör Fritzla Borås är frågan. Ja, jo, men det får man ju säga ändå. Ja, men det verkar vara en riktig talangfabrik här Borås. Vi har ju också Ole Lito som är en uppstickare också från Boråstrakten. Missa inte, eller följ hans kanal också, även Twitter. Har du också Facebook, va? Jajamän. Facebook, Twitter, YouTube, var ni vill inte missa någonting från den här killen. Och alla de här länkarna finns i beskrivningen nedanför. Glöm absolut inte att följa han. Vill du säga någonting mer? Har du några sista ord här? Nej, inte direkt. Tack för att jag fick vara med på den här videon. Det är absolut ingenting att tacka för. Okej, om ni tyckte om den här videon och vill se fler pack openings och collabs likt den här, så droppa en like och glöm inte heller att subscriba. Tack så mycket för att du kikade in och som alltid, på återseende.